Ett poem till tiden. Tiden är en smurfig sak, våren som ger härlig smak åt alla träd, varenda blomma som ska växa upp och... Poetsmurfen, kom och spela! Ja, smurfa hit bollen! Jag har annat att göra än att spela smurfboll. Jag har den, jag har den! Nej, klundsmurfen, det är meningen att jag ska ta den där bollen! Titta nu vad du har gjort, klundsmurfen! Åh, jösses! Förlåt så mycket! Jaha, då kan vi inte spela smurfboll nå mer då? Inga problem, vi kan hämta bollen! Fixar smurfen, jag förstår inte hur du vågar gå ner där, det ser farligt ut! Hörrni, stigen går ju hela vägen! Det är inga problem att komma ner! Bra, fixar smurfen! Som gamle smurfen alltid säger, den som söker ska finna! Han brukar också säga, våga misslyckas så lyckas ni! Och en sak till! Hörrni, vänta på mig! Den kanske rullade in där! Kanske det, var försiktiga! Åh, vad mörkt och läskigt det är här! Åh, jag lovar att det inte finns någonting att vara rädd för! Hoppas jag! Där är den! Kors, det här ser ut som ett rum! Jag sa ju att vi skulle hitta bollen om vi gick in i grottan! Titta! Undrar vad som är där inne? Ja, det måste vi ta reda på! Vänta på mig! Åh! Vilket konstigt ställe! Det ser ju ut som om det inte har varit någon här på 100 år! Åh, så smurfiga! Nej. Achoo! Här skulle behöva städas upp ordentligt. Jag har aldrig sett så mycket damm. Och en känslig smurf som jag själv borde aldrig utsättas för damm. För att jag Göta Petter, vad är det där? Det är ett timglas, klundsmurfen. Vad har man det till? Det är som en klocka. Vad ska du hitta på nästa gång? Jag undrar om det fungerar fortfarande. Vad gjorde den så där för? Jag är övertygad om att förklaringen till detta fenomen är mycket enkel. Förstår ni att pigmenten är... Åh, det står något här. Det kanske kan förklara. Precis vad jag tänkte föreslå. Det står... Förbjudet att ändra på tidens sand. Vad betyder det då? Ja, vad betyder det? Vi frågar gammelsmurfen. Ett utmärkt förslag! Nu går vi och frågar gammelsmurfen. Nu går vi, klundsmurfen. Ja, jag kommer, glasögonsmurfen. Skynda dig på nu, klundsmurfen. Jag skyndar mig så fort jag kan. Jesus! Jag har aldrig sett en fågel flyga baklänges förut. Fåglar kan inte flyga baklänges. Inte. Kom igen, vi har inte tid med såna här dumheter. Nu ska vi fråga gammelsmurfen om timglaset. Åh, vad gammelsmurfen kommer att bli imponerad av min otroliga upptäckt. Jag är förstås gammelsmurfens personliga assistent, så han borde egentligen inte bli förvånad. Men hur som helst så tror jag att han blir nöjd, eftersom när allt kommer omkring är det inte varje dag som är... Glasögonsmurfen, såg du det där? Såg du att de där djuren sprang baklänges? Klundsmurfen, jag har ju redan sagt att det här är helt... Nej, men han har ju rätt, titta! Gammelsmurfen! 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 Komsig lärling och snrom, kast i flumsna in dit. Store tid! Smurfarna går också baklänges! Gammelsmurfen! Gammelsmurfen! Vad är det för? Vad ska vi göra? Allting går ju baklänges! Undrar om timglaset har något med det här att göra? Ja, just det. Det var ju tidens sand. Det är förbjudet att ändra tidens sand. Varför tänkte inte jag på det? Tidens sand! Tidens sand? Förstår du inte? Tiden går ju baklänges! Då måste vi tillbaka och vända timglaset rätt igen! Just det! Kom igen då, hörni! Ge järnet! Hallå! Vänta på mig! Hoppas det fungerar nu! Åh, ja, tack och lov! Nu kommer allt att bli normalt igen! Och nu kan vi spela färdigt matchen! Nej, men titta där!
Var kommer den ifrån? Den ser precis ut som vår boll. Lyssna, jag kan höra röster. Ja, jag lovar att här finns ingenting att vara rädd för. Hoppas jag. Där är den. Det är smurfan och glasögonsmurfen. Det är några som försöker att låta som oss. Kom så kollar vi. Ja, här ska det inte komma några och snacka som vi gör. Vänta bara tills jag får tag på dem. Såg ni vad jag såg? De såg precis ut som vi. De smurfarna var vi. Men hur kan vi vara där ute när vi är här inne? Vi måste vara offer för masshysteri. Eller så är inte vi längre. Hörrni, jag tror jag kommer på någonting. Tiden började gå baklänges när vi vände på timglaset, eller hur? Just det! Och då vi ställde det rätt började tiden att gå framåt igen. Det betyder alltså att saker som hänt förut kommer att hända igen. De där smurfarna letade efter sin smurfboll, precis som vi gjorde innan vi hittade timglaset. Men de hittade inte sin boll, för jag har den här. Men hörni, vad ska vi göra nu då? Vad tror ni att de, jag menar vi tog vägen? Gammelsmurfen! Bara två droppar till, sen är det klart. Gammelsmurfen! Vad är det? Vi höll på att spela vid stora ravinen. Och så såg vi en grotta. Och det var några smurfar i den som såg ut som vi. Som såg ut som ni gör. Vad står ni och pratar om? Jag lovar att det var så. Konstigt. Det här måste undersökas. Kom små smurfar, visa mig var grottan ligger. Åh, jag känner mig så splittrad. Vad ska vi göra? Skaka på den, då rinner den fortare. Lägg den på sidan. Stopp nu hörni, lyssna på mig. Jag har en utomordentligt briljant plan. Åt det här hållet måste vi... Se upp! Åh, kors. Oj, oj. Vad har vi gjort nu då? Bäst att vi går och ser efter. Ja, det är nog bäst det. Jösses hörni, vad tyst det är här ute. Ja, lite för tyst. Det här känns liksom inte bra på någon vänster. Glasögonsmurfen, titta där. Och där. Och där också. Och bara gammelsmurfen kunde hjälpa oss. Där är gammelsmurfen. Men jag tror inte han kan hjälpa oss så mycket nu. Åh, stackars gammelsmurfen. Stackars oss. Kom, vi sticker till byn, vi kanske kan hitta någonting där. Nej, men kolla! Musiksmurfen! Stackars muskelsmurfen! Gluffsmurfen får aldrig i sig pajen! Det här kan inte vara sant! Vi kan inte göra någonting! Det finns ingen kvar som kan hjälpa oss! Nej, just det! Vad ska vi göra nu då? Vi kan inte göra något så länge timglaset är sönder! Men hörni, varför tar vi inte och gör ett nytt timglas? Du tog orden ur munnen på mig. Vi måste ha borste, sopskyffel, en tung panna och så mycket glas som vi kan få tag på. Det fixar vi, lätt som en plätt. Så ja, nu är den klar. Wow, kolla på den. Åh, fixar smurfen, åh vad du är duktig. Utomordentligt bra att du satte svängarmen på parametern. Det var allt sant. Jag har inte missat ett gram. Hoppas det fungerar nu. Det måste fungera, annars är det ute med oss. Okej, då prövar vi. Det ser ut att fungera. Kom så kollar vi. Ah, tidens sand. Tiden står ej still för smurfar. Och sen så... Hallå, vänta på mig. Åh, nej. Vad har vi gjort? Vad ska vi göra nu då? Vad håller ni på med här? Jo, alltså, vi höll just på om... Förstår ni vad ni har förorsakat? Ni har blandat ihop tiden sand. Vad är det som har hänt? Allting är ju rymme upp och nervända världen. Det är de här små blå vandalerna. De har hållit på att strula med mitt timglas. De har blandat ihop tiden sand. Då måste vi blanda den rätt igen, eller hur? Kan du vara snäll och ge mig din hand? Låt gå för det då. Sekunder, minuter, dagar som går. Se till att tiden våra krafter får. Sankon falla nu ett och ett. Solen och månen får ej gå snett.
Nu igen som för länge sedan, låt stjärnor samsas på himmelen. Blås gråa tunga skyar bort, låt solen skina inom kort. Låt allt bli som det var förut. Vid mitt skägg, det är någonting som är fel här. Vi måste genast hitta Moder Natur. Va? Hörrni, allihopa, vart tog ni vägen? De bara försvann. Här är vi, gammelsmurfen. Moder Natur, men hur? De här stygga små smurfarna har hållit på med fader Tids timglas. Jaså, jag ber om ursäkt för det här. Jag skulle göra spädbarn av dem så lärde de sig en läxa. Bryr inte om honom. Så här är han alltid i början av varje årtusende. Ja, jag tror att jag förstår. Kom nu, små smurfar, det är dags att gå hem. Oh, jag är så glad att allt är normalt igen. Jag hatar normalt. Ja, små smurfar, det var då i grevens tid. Om jag så får säga. Äntligen, äntligen, jag är klar nu. Tiden är en smurfig sak. Våren som gör... Hjälp! Jaså, en del smurfar har tydligen inte tid för stora poem.